Han är inte på vår presskonferens inför Borås stads budget för 2013. Jag tänkte att vi skulle gå igenom det här lite grann övergripande. Ni känner ju till en del av det som vi har redovisat eftersom vi successivt de senaste veckorna har presenterat ett antal förslag på bland annat investeringssidan och också delvis på driftsidan. Men det är naturligtvis mycket som återstår i budgeten eftersom det är ett omfattande material. Jag tänkte bara kort att jag inledningsvis, vi ska försöka att inte vara alltför långrandiga, vill ge en liten övergripande ekonomisk presentation utav budgeten. Vi lägger ett förslag i budgeten som innebär att vi budgeterar ett ekonomiskt resultat på 95 miljoner. Det ligger väl i linje med vad vi redovisade förra året. Och en del högre ska jag säga än vad vi hade som budgeterat resultat i staden under de senaste 2008, 2009 och 2010 låg det något lägre. Vi behöver ha ett ekonomiskt resultat för att kunna nå ett nollresultat på ungefär 120 miljoner. Vår bedömning är att med de reserver som finns i budgeten och med de intäkter som staden alltid får i samband med bland annat markförsäljningar så är erfarenheten ändå att med ett resultat på 95 miljoner så kommer vi i slutändan av året hamna väl i linje med det som är ett bra resultat, det vill säga 2% av omsättningen, cirka 120 miljoner kronor. Så att den är väl balanserad. Man ska säga det att det finns ju ändå vissa orostecken som man börjar skymta när det gäller ekonomiskt läget i Sverige. Vi har de senaste veckorna fått höra väldigt mycket om de varsel som läggs runt omkring. Och det har man ju inte, så vitt vi kan bedöma, tagit höjd för i den ekonomiska prognos som SKL har lagt fram. De ekonomiska prognoserna från SKL sida har ju varit nästan till oförändrade från augusti förra året fram till idag med några marginella justeringar. Och det är klart att det måste man vara medveten om att man får i det avseendet också då iaktta kanske en viss försiktighet därför att det finns tecken nu som tyder på att den svenska ekonomin och inte minst arbetslösheten är på väg att gå upp och eftersom våra skatteintäkter är baserade på den delen. Vi har också en osäkerhet kring det nya skatteutjämningssystemet som mycket tyder på att det kommer att träda i kraft 2014. Det kommer inte påverka budgeten 2013 men 2014 och det måste vi också ha en framförhållning till att kunna hantera inför 2014. Men sagt var, vi bedömer att det är en välbalanserad budget. Investeringsnivån ligger på 400 miljoner cirka. Och det tycker vi också är en rimlig investeringsnivå för en stad som Borås som växer och utvecklas. Det är inga generella besparingsförslag inlagda i budgeten utöver det som man ska hanterat under 2012. Det vill säga under 2012 så låg det inbyggt i den budgeten ett besparingsförslag som tog fasta på sikte på 2013 och det ska redan vara hanterat utav nämnderna. Så det finns inga nya generella besparingsförslag inlagda i budgeten utan tvärtom så har man fått full kompensation, alla nämnder, för pris, löneutveckling och det som vi kallar för volymutveckling, det vill säga fler antal äldre och fler antal barn och så vidare. Därutöver den här fulla kompensationen så görs satsningen på ett antal områden som nu ska presenteras främst på grundskolans område. Tom. Ja. Förutom det vi redan har presenterat gällande cykelsatsningar och satsningar på rådrum och orangeri så har vi ett antal satsningar när det gäller miljöfrågorna. Det är så att vi har som grund att vi vill lämna över den här planeten till nästa generation på ett så bra sätt som möjligt. Och på det sättet inte genom vår konsumtion och vårt agerande på något sätt minskar den här chansen. I årets budget så tar vi sikte på något som vi har med i visionen och vi länge pratat om och det är fossilbränslefritt Borås. Som ett led i det här så kommer vi införa grön el som då följer Miljöstyrningsrådets spjutspetskriterier. Vi kommer även jobba med grön IT. Grön IT är ju någonting som man kan arbeta med på flera olika plan. I grunden så är det att när man gör inköp så ska man ställa miljö- och energikrav. När det gäller den nuvarande maskinparken så gäller det att till exempel ta tillvara på värme från serverhall. Det kan handla om att man har datorer som går ner i väntläge eller stängs av. Och även på verksamhetssidan så finns det en hel del att göra. Man kan titta på ruttoptimering. Man kan titta på, som vi gör, plattor till förtroendevalda för att minska andelen papper och sådana frågor.
Vi gör också en satsning på miljöanpassad, hållbar och rättvis upphandling. Där vi kommer ställa ett baskriterie på upphandlingen att man följer miljörådets baskriterier som minsta nivå när det finns sådana kriterier. Vi jobbar även på den sociala sidan när det gäller upphandling och ger i uppdrag att titta på en modell för hur man vid upphandling kan undvika att få in intressenter som möjligtvis har kriminella intentioner. Sen fortsätter vi jobba med Götalandsbanan som vi tycker är otroligt viktig. Vi fortsätter lägga fokus på Viskan och att en sanering ska komma igång där. Vi fortsätter arbeta med hållbar utveckling och medborgardelaktighet. Ja, ett kärt ämne som jag har gått till val på, det är skolan. Och det har varit två väldigt tuffa år för våra grundskolor. Men vi kan också säga att efter det jobbet vi har gjort så är vi i balans vad det gäller skolbudgeten nu. Men inför 2011 så gick vi in i ett läge där skolans budget, den låg ju alldeles för högt. Anpassningar från åren innan vad det gällde verkligt elevantal och antal lärare man hade budgeterat, det låg ju alldeles för högt. Och detta var ju någonting som inte gick att bryta omgående. Därför att ett läsår stämmer ju inte överens med ett budgetår. Så därför tar det lite längre tid. Så under 2011 och 2012 så var vi nödvändiga att skjuta till ganska mycket pengar för att komma i balans. 20 miljoner för 2011 som var nivåhöjande, ytterligare 20 miljoner för 2012. Så de följer ju alltså med från år till år. Trots att det ute på många skolor inte upplevdes som satsningar så lyckades vi ändå göra saker och ting för de här pengarna. Vi har bland annat läxhjälp, inte överallt men utifrån behov. Vi har lov- och sommarskola som har gett ganska bra resultat. Satsningen för 2013 är att vi lägger ytterligare 14 miljoner som ska vara nivåhöjande. De kommer att följa med. Pengar som vi i första hand ska satsa på de yngre barnen, F-3 kan vi säga. Och eftersom vi nu har ett betydligt bättre ingångsläge vad det gäller budgeten så tror jag att man på ett annat sätt kommer uppleva detta som satsningar ute på skolorna. För att det är väl kanske inte det som gjorts tidigare. Sen har vi även våra lokaler. Det är en jätteviktig del av undervisningen att man har bra lokaler. Vi har satt spaden i jorden för Bergdalsskolan. Vi kommer att bygga om Kristinebergsskolan. När den är färdig kommer vi att fortsätta med Bodaskolan. Sen har vi även ett antal förprojekteringar. Myråsskolan till exempel som har legat med i budget under väldigt många år men aldrig har gjorts någonting. Vi har även Erikslundsskolan där vi vill få in särskolan också. Så att det är viktiga saker. Sen alla de här besluten som vi tar, det handlar ju inte bara om mer pengar utan huvudsyftet med allt detta. Det är det vi har pratat om idag. Bildningsstaden Borås. Lust att lära och möjlighet att lyckas. Jag kan också säga att trots tuffa år så har vi vänt resultaten i Borås stad. Och det är det absolut viktigaste med allting vi gör. Tack. Var det Ja, även om vi har varit helt överens om i de rödgröna partierna att det är skolan som måste få den största delen av satsningen i årets budget så har vi också velat betona förskolans vikt. Vi vet att det är i förskolan man lägger grunden för trygga och lärande barn. Och vi har redan idag en förskolverksamhet som vi är stolta över. Vi har kunnig personal, vi har föräldrar som visar sig nöjda i de undersökningar vi gör. Men vi ser att det är en växande verksamhet. Det finns väldigt många barn i Borås och därför så gör vi nu en historisk satsning på att bygga 25 nya förskoleavdelningar under det här året och nästa. Och de byggs över hela stan, från Frufällegården till Alideberg, Hästra, Milstensgården. Och det är också väldigt glädjande att vi ser att situationen med de stora barngrupperna börjar ljusna något. Vi ser att med ordinarie resurstilldelning till förskolan så går vi från 6,5 till 6,3 barn per personal redan 2013. Så något förbättrad situation. Och dessutom satsar vi nu 4 miljoner extra på förskolan. Och det är resurser som dels kan täcka upp för personalbehov och något minska grupperna. Men framförallt kanske höja kvaliteten i förskolan. Så att man kan fortsätta med de viktiga satsningar till exempel på IKT som man gör. För att hänga med i utvecklingen även i förskolan.
Och vi vet ju som står här idag att det är inte vi som gör det stora jobbet för förskolan. Det är inte vi som gör det viktiga jobbet för barnen, utan det är personalen ute i våra förskolor. Och det vi kan göra är att underlätta genom att se till att det finns bra lokaler och att barngrupperna hålls på en rimlig nivå. Och att sätta barnen i första rummet, det är grunden för oss i vår budget för 2013. Sen när barnen då kommer till skolan och lämnar förskolan, så vill jag fortsätta lite på det temat. Lena, hon har nämnt här om 14 miljoner extra i nivåhöjande till grundskolan. Men utöver det så väljer vi också lägga 5 miljoner som en engångssatsning på läromedel. Det innebär i praktiken, skulle man kunna säga, att det är 500 kronor per elev i Borås, då vi har runt 10 000 elever i grundskolan. Vilket är ett mycket bra tillskott. Och det är kostnader, ser vi, med de bitar som är aktuella i skolan idag. Med en ny läroplan, med de bitar som ska in i de här nya målen. Med också när vi nu får betyg från i år 6 och sådana här bitar. Det blir vissa kostnader som kommer med som vi tycker är viktigt vad det gäller att titta på engångskostnader och läromedel. Vi har ju faktiskt gjort en hel del, som Lena nämnde, de sista åren vad det gäller att extra tillskott i skolan då. Jag stannar där. Ja, det blev en väldigt kort presentation som vi tänkte att vi skulle ha det, så att ni får möjlighet att ställa frågor. Ni har ju fått budgeten och ni kan läsa, och alla siffror där, är det korrekta? Inte riktigt. Nästan. Ja, det finns någon med på en nyckeltal inom äldreomsorgen som processar sina bästa som inte är riktigt korrekt. Ja. Frågor? Marianne? Ja, jag skulle vilja veta lite mer om skolan, de här 14 miljonerna. Är det alltså en ren ökning? Vad finns löner och så vidare? För när man tittar i budgeten så ser man att lärartätheten ökar inte. Jag säger det bara kort när det gäller. Alla nyckeltal är baserade egentligen innan de här delarna. Så att det, de satsningar. Sen bara kort, Lena ska ta med. Men när det gäller löneökningen så är det ju så här att vi har baserat en löneökning på en genomsnittsnivå på 3,0%. Vi vet om att läraravtalet för nästa år ger 4,2%. Och då kan man naturligtvis bedöma vad kommer det verkliga utfallet på läraravtalet att hamna. Och det, när vi tittar på detta historiskt sett, kan man tycka att det är kanske lite märkligt, men tittar man på historiskt sett de senaste åren så har det verkliga utfallet på läraravtalen hamnat närmare 1% under det faktiska utfallet. Och det är av det enkla skälet att lärare som går i pension har generellt sett haft högre lön än lärare som nyanställs. Så tack vare den delen. Så vi bedömer ändå att i huvudsak så kommer man kunna hålla sig inom de pengar som är avsatta även med befintlig läraravtal på 3,0%. Även om det för den enskilda individen kommer bli högre löneökning på 4,2. Ja, och man kan ju redan se att de pengarna vi har satsat tidigare faktiskt har gjort lite nytta. Om man tittar på nyckeltal heltidslärare per 100 elever så ligger det kvar, precis som Ulf sa, inför 2013 på samma nivå som 2012. Men med våran satsning så kan man göra saker. Men går man sedan in och tittar på förskoleklass, så ser man ju innan de här pengarna så har vi minskat ifrån 17,1 elever till 15,6, och det är innan våra 14 miljoner. Och den satsningen vi ska göra, vi har sagt att vi vill ha den på de yngre barnen, för att det visar ju den forskningen som, eller den säger ju att det är i de yngre åldrarna som det är viktigt med att kunna ha mindre grupper. När man är äldre så har det inte så stor betydelse. Det är därför vi har sagt att pengarna ska gå dit. Men förra året så sköt ni till 20 miljoner, innan dess sköt ni också till 20 miljoner, och sköt till 14, så egentligen är det mindre pengar. Nej, det är ju det jag försöker säga innan. De är nivåhöjande. De 20 miljonerna vi la 2011, de ligger med i skolbudgeten. Och det är likadant förra året. Och så man kan säga att det är 40 miljoner som ligger med som nivåhöjande, och nu blir det ytterligare 14. Det är engångssatsningar som inte rullar med, utan det är helt enkelt engångssatsningar. Så de 14 miljonerna, de ska ligga med nästa år? Ja. Så är det. Ja. Och det är ju det vi har pratat om så många gånger på så många ställen, men det är alltid svårt att få ut det där budskapet. När du sa den här siffran 17,6 till 15,3 eller vad du sa för någonting. Är det alltså, vad var det för siffra? Det är på förskoleklass.
gamla nollan. Jaha, det är den genomsnittliga nollan alltså som, är, ja. som har blivit så pass mycket mindre. Ja, elever per lärare. Det kan ju också bero på att man har mer lärare i klassrummet i och för sig. Men man har i alla fall mer resurser och det är viktigt att satsa tidigt. Det här måttet mäter ju inte antal elever per klass utan det mäter elever per heltid pedagogisk personal. Så det är ju lite annorlunda mått. Alltså den här var per personal? 17,6? Mm. Eller... Elever per heltid pedagogisk personal har gått ner från 17,1 till 15,6. Okej. Okay. Innan våra 14 miljoner har hunnit göra någon nytta. Katarina? Man kan ju beskriva siffror med ord också, som jag kommer ihåg det rätt när du beskrev den kommunstyrelsen då, satsningen på skolan. Är den omfattande, de här 14 miljoner, är det en omfattande satsning på skolan? Det är fel att säga att det är det pengamässigt, men det är klart för 14 miljoner så får du i alla fall minst 28 lärare. Jag får komma in lite där. Om man tittar på den engångssatsningen som vi gör, när jag pratar om 5 miljoner, om den omfattande, kan ju tyckas, hur mycket är det? Och då nämnde jag 500. Jag vet att till exempel Aplareskolan här i Borås hade 357 kronor i läromedelskostnad per år, per elev. Så 500 är rätt så mycket, då är det omfattande om man tar de jämförelserna. Och satsningen på skolan är ju den i särklass största satsningen i budgeten. Mm. Jag skulle vilja fråga lite om förskolan här också, 4 miljoner. Med tanke på hur mycket förskoleavdelningar det finns och hur många nya det blir. Det känns lite grann som det är uppe i havet. Ja, det kan man ju tycka. Men vi ser ju redan nu att barngruppernas storlek börjar minska något. Eller personaltätheten bland i förskolan minskar något. Nej, förlåt. Personaltätheten ökar. Barngrupperna minskar. Men den här summan om 4 miljoner möjliggör ju att man fortsätter också med ett kvalitetsarbete som är påbörjat i förskolan som känns väldigt angeläget för oss, till exempel på IKT, alltså det här med att man använder sig av läsplattor ute på våra förskolor nu till exempel. Det är en självklarhet tycker vi, men då måste man också ha resurserna till kompetent personal som åker runt och ser till att det här sker. Det är ett exempel på vad man kan göra för de här 4 miljonerna. Vi har ett arbete som kallas för ECHES, Early Childhood Environmental Rating Scale, som är ett kvalitetsarbete som personalen själv är involverad i och som pågår ute på alla våra förskolor i kommunen. Det kommer också kunna fortsätta tack vare de här medlen. Och det är ju förskollärare i våra befintliga förskolor som man satsar på. Det kommer höja kvaliteten och göra förskolan bättre. Och sen är vi kanske nästan förvånade kan vi säga också att man faktiskt lyckas bryta det här med fler barn i barngrupperna med tanke på det läget man har haft. Men det har också visat att man har gjort ett väldigt bra arbete ute där man tittar hur man faktiskt jobbar på våra förskolor. Vi har fått beskrivet att det finns en del ställen där man inte som personal gick från en avdelning till en annan trots att det var mer eller mindre barn. Där, att man jobbade inte utifrån behoven på förskolan och det tror jag är det som visar sig i siffrorna här, att man faktiskt hjälps åt och det betyder ju också att man kanske inte alltid måste plocka in en vikarie när någon är sjuk. Och vi kommer ju det här året också att titta på det här där vi ska mäta hur många barn som är inne i förskolan samtidigt också för att ja, vi ska kunna använda personalen på ett betydligt bättre sätt. Det ska vara där barnen är. Det är alltså så att antalet barn, förskolebarn är på väg nedåt. Ja, antalet barn per heltidsanställd förskola. Ja, men det totala menar jag. Det totala ökar. Men det är ju därför också vi nu genomför en väldigt stor omfattande utbildning av förskoleavdelningar. Och det nämnde ju det med 25 avdelningar. Jag tror inte det har skett en så omfattande utbyggnad av förskolan i Borås sedan början på 80-talet. De här 4 miljonerna, kommer det också vara något som kommer med kommande år? Eller är det en inomsatsning? Nej, de ligger med. Allt i budgeten är ju, alltså vi jobbar ju så med budgeten, allting är en nivå utan det som är uttryckt som engångsinsatser som är en särskild insats för detta året. För det är väldigt besvärligt att få 4 miljoner och använda till personal om man inte får använda dem året därpå. Det ställer nästan till mera bekymmer än glädje.
Katarina? Det är ju svårt att göra kommunala budgetar. Och har vi fått höra idag. Och är man då fyra partier som ska göra, kan det också vara svårt. Vad har det svårt att komma överens om? Eller vad har det svårt? Allt har säkert gått jättebra, men någonting har väl varit svårare än annat att komma överens om? Alltså det, jag vet inte. Alltså det som jag måste säga, men nu kan vi ha kanske lite olika bilder, men alltså det har gått oerhört smidigt. Otroligt smidigt, och vi har egentligen inte haft några stora skiljelinjer, och jag tror att det beror på att vi är så ideologiskt eniga kring de stora principiella frågorna i Borås. Och det gör att det är lätt. Sen kan det finnas olika tyngdpunkter i olika delar, att man liksom vill ha olika typer av satsningar, men det har inte funnits någon satsning, tror jag, som någon har presenterat och något annat parti har sagt nej, det är helt otänkbart, och så får man liksom försöka att förhandla sig fram så det blir någon slags kompromiss. Utan i grund och botten så har vi varit väldigt ensam om det här med att ha lagt tonvikten på olika delar. Man kan väl säga att man önskar ju sig alltid att man hade en större pot pengar att spela med. Men det som har varit vår gemensamma utgångspunkt hela tiden har varit att vi ska satsa på barnen och framförallt på grundskolans yngre år. Och med den gemensamma utgångspunkten så har det ändå varit relativt lätt att komma överens. För då ser ju alla att man har ju de pengarna man har att jobba med. Är det en följd av den överenskommelsen jag har gjort med de borgerliga att de lägger fram var sin budget, men ni lägger fram en gemensam? Ja, så är det. Så det kommer att bli så här nästa år också. Jag menar, inför valet så kommer ni få fram ut med en gemensam budget. Ja, så är det. Det är den överenskommelsen. Alltså för vår del är det kanske inte speciellt konstigt, därför att men det är ganska naturligt. Är man en majoritet i en kommun eller landsting så lägger man fram en gemensam budget. Det är liksom det som är grunden. Men sen har vi en överenskommelse som vi alla försöker hedra på olika delar med de fyra allianspartierna, som innebär bland annat att de går fram med varsin budget. Och det finns ju andra delar i den överenskommelsen som är väl kända, om att det ska vara ett oförändrat läge eller verksamhet som är privatiserat kontra det som är kommunalt och så vidare. Hur ser ni vägvalet och Vänster och Miljöpartiet på det? Liksom, är ni inte oroliga att ni sväljs av det här samarbetet? Nu är det så att Vägvalet, vi är ett litet lokalt parti, och det är klart att vi har, innan det här samarbetet så hade vi 12 år av samarbete i en sexpartikoalition. Och det är ju alltid en risk att man sväljs i en koalition när man är ett litet parti, det är ju självklart så. Jag tycker å andra sidan, just precis som jag tror jag fick någon liknande fråga förra året, att precis som Ulf säger, att vårt samarbete har varit väldigt gott, och vi har tittat på vad är våra gemensamma bitar, och skolan är ju någonting som vi i alla år som vägvalare då har pratat oss varma om, och det känner vi att det känns väldigt bra att det är en sak som vi trycker på i den här budgeten. Och sen finns det andra saker som vi har liksom skjutit in i våra budgetöverläggningar som vi känner att vi har fått gehör för. En sådan sak är till exempel att vi ska göra en översyn av skolbiblioteken. Hade vi som ett skolbiblioteken, hur funkar det? I den nya läroplanen är det en sak som lyfts fram jättemycket. Och vi tycker det är viktigt, inte bara utifrån att vi har olika skolhuvudmän i den här stan, utan att det är faktiskt så att det fungerar lite olika eftersom vi har ett köp- och säljsystem inom kommunen också. Och därför tycker vi att det får inte drabba barnen, att inte de får tillräckligt med skolbiblioteksmöjligheter utifrån sådana lägen då, där man använder då kanske ett allmänbibliotek även som skolbibliotek och så vidare. Så att det är en sak som vi har skjutit in, och det finns andra saker också som vi har tryckt på som vi har fått gehör för, så vi tycker nog att det har varit väldigt positivt också den här budgetrörelsen i år. Och Vänsterpartiet som är vana oppositionspolitiker kan ju såklart se fördelen med att bedriva en slags plakatpolitik i opposition. Det är väldigt tacksamt. Du kan kritisera allt på vilket sätt du vill. Men vi ser ju också att vi gör en konkret skillnad för boråsaren i det här samarbetet. Där det finns frågor som till exempel förskolan eller tilldelningen till kvinnojouren som inte har varit något problem alls att gå igenom i samarbetet, men som kanske inte hade funnits med i budgeten om inte Vänsterpartiet hade varit med. Och det är ju hela tiden, ja, till exempel de två frågorna jag nämnde, förskolan, kvinnojouren, kan få andra frågor också. Och där måste ju vi väga det emot, är det roligt att stå i opposition och vråla, eller är det roligt att få göra en konkret skillnad för boråsaren? Och då tycker vi att det känns bra att få vara med och göra skillnad.
Jag tar bara exempel som jag får inte. Alltså exempelvis Miljöpartiet har ju lyft väldigt många viktiga frågor i budgeten. Frågor som vi också tycker är väldigt bra, men som vi kanske inte alltid, alltså grön IT och så vidare. Jag sa lite skämsat om någon hade sagt grön IT, vi har inte riktigt kanske klart för att sagt vad innebär detta. Men det blir ju Miljöpartiet få ett antal frågor som vi, när vi väl får klart för oss vad det innebär, tycker är oerhört positiva för stadens utveckling. Men utan Miljöpartiet så hade det ändå antagligen inte återfunnits i budgeten, eftersom kunskapen är så pass djup hos Miljöpartiet när de här frågorna på ett kanske ett annat sätt än hos andra partier. Som ett exempel. Nej, till skillnad från Vänsterpartiet så är vi vana att ha en majoritet och samverka. Och i samverkan så man, det är alltid ett givande tagande, men Miljöpartiet har alltid ställt sig positiva till att faktiskt kunna driva realpolitik och få igenom saker.